Hej allihopa! Idag var det dags för en till unboxing. Och den här gången är det en gigantisk 3x3. Så på den står det The World's Largest Rubik's Cube. Jag vet att det finns en kub som är 1x1 meter ungefär, så det stämmer inte riktigt. Men det är säkert den största massproducerade som finns. Så vi ska se vad det står på den. Det är väldigt svårt att filma det här för att den är så stor. Det står faktiskt inte på kinesiska för första gången typ. Här finns det till och med en guide för att lösa det. Barn 0-6 ska inte ha den. Ja. Det här känns ju som en perfekt leksak för en 5-åring, tycker jag. Jag vet inte. Okej. Då ska jag väl öppna den här. Faktiskt lite spänt. Det här var ju roligt. Snygg låda, tycker jag. Oh, där gick den sönder. Inte, kommer inte spara plasten ändå. Oh. Wow. Ska vi se. Jag får ut den. Nice. Så, den här kallas Hishu, om jag minns rätt. Självklart kommer namnet vara i titel. Ska vi se om jag kan vrida på den här. Den är ganska trög att vrida på. Ska se. Den låser fast sig. Där är det lite lättare att vrida på den. Får se. Det lägger åt ganska mycket silikon om man vill få den här att bli snabb. Men man kanske också kan skruva upp den lite lösare så blir den lättare att vrida på. Men det här handlar egentligen bara om att kuben är gigantisk. Det är inte precis en speedkub. Här har vi en vanlig 3x3. Det är en Sanchi som är vanlig 5,5 mm. Och en sån här kubit är, ser ut att vara ganska exakt lika stor. Så ska jag hämta några till så kan vi se. Så den är faktiskt precis bara, ska se om man ser här, snäppet större än 3 kuber. Den är 18 cm. Så det här är den största kuben jag hade i min samling innan idag. Så det här är en Chengxiao 10x10. Så den är rätt stor den här kuben. Extremt stor faktiskt. Kan göra den till ett checkerboard. Så. Den låser fast sig ibland. Nu så här, jag kan inte riktigt vrida den. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men så ja. Så ser den ut. Jag ser här att det är en ganska stor spricka i den. De sitter inte riktigt ihop. Ja, men det är bara att trycka ihop. Jag kan tänka mig att det här, den här kanten som blir här, fastnar med den kanten. Så när jag kommer hit, då låser den fast sig. Nu kan jag inte vrida den där, så den klickar lite. Så den är antagligen inte så bra för speedcubing. Men den är mer rolig att ha hemma. Det ser riktigt nice ut i samlingen. Ja, vi tar en titt inuti den då. Det är silikon i den. Det blir faktiskt kladdig här. Hopp, så då behöver man nog inte luba den. Oh, den är ganska mycket kladdig. Man ser till och med det. Ja, den ser, den har inga torpedos då. Det väntade jag mig kanske inte. Men annars ser den väl faktiskt, jag vet inte, ganska basic.
Ta en titt inuti den. Ser väl ut som man kan tänka sig. Okej, jag tänkte det kunde vara värt att visa att det är precis som på en vanlig speedcube. Man bara tar loss locket och där inne finns en skruv. Och förhoppningsvis så kommer jag att kunna fixa till kuben. Så det var väldigt svårt att få loss det här locket, så det kan ta ett tag, men vi får se när jag är klar. Okej, så nu har jag öppnat alla och gjort en lösare, så jag har skruvat på alla sidor. Det tog ett bra tag att göra det här. Och sen testade jag vrida lite och så fick jag göra om det för att få till det bra. Det var ganska svårt för att den låser sig som jag visade innan, och det är det som man hör. Det låter ganska högt, och det är alltså de här, det blir springor här som fastnar i de springorna. Och kör jag den väldigt löst, då får jag inte det problemet, men då poppar kuben. Och så, vad heter det, fjädrarna som sitter under skruvarna, de kan faktiskt komma ut om man inte drar skruvarna tillräckligt hårt. Så jag har fått hitta något sorts medium då där kuben inte poppar och känns stabil men ändå går att vrida på. Och nu kunde jag lösa kuben dubbelt så snabbt. Första fick jag 6 minuter någonting. Nu tog det 2:45. Men om jag ska sammanfatta den här kuben så den ser riktigt nice ut. Kul att ha i samlingen. Alltså bra som prydnad. Och den är faktiskt helt funktionell, men det är ju ingen kub för speedcubing helt enkelt. Den, även om nu går den att vrida hyfsat lätt på, men den kan fortfarande låsa upp sig lite grann och så. Men riktigt roligt pussel att ha ändå. Jag tycker om den väldigt mycket. Kanske lite besviken på kvaliteten av den. Men det var nog allt för den här videon. Kan hända att jag visar er en lösning. Annars så ses vi i nästa video. Precis under 2 minuter.